You on? Back again? No, you are back again on the podcast. Yeah, I'm back again. What's up? Det var så kul förra gången, jag måste testa en till gång. Det här är det bästa. Nu kör vi, nu ska jag åka lite gunga. Shut up, You will enjoy yourself in something. You understand, you have to go with the fish. Okay?